I värderingsintyg så använder man i stort sett bara två värden. Och det är nyvärde och marknadsvärde. De beskrivs ju också i intygen såklart. Nyvärde, det är vad det kostar att köpa ett föremål nytt i butik med handelsmarginal och moms. Marknadsvärde, det är vad det är värt på andrahandsmarknaden, begagnat alltså. Så värdena kan skifta lite och vi försöker ju ta fram en genomsnittlig bild av ett föremålsvärde. Det kan ju kosta mer i New York än det kostar i Stockholm och vice versa. Så att där får man ju titta på vad marknaden säger i både nyvärdesbiten och i marknadsvärdesbiten. Och till exempel om man gör ett arvsskifte så använder man ju nästan alltid ett marknadsvärde. Och i försäkringssammanhang, ja, där är det oftast nyvärde som gäller, i alla fall för smycken. Eller upp till 10 års tid som nyvärde gäller för smycken. Så det kan vara värt att tänka på. Att har ni inga kvitton och underlag för era föremål så se till att göra en värdering av dem.